Hej! Välkomna till den här bakteriologiföreläsningen som ska handla om bakteriers taxonomi och fylogeni. Som vanligt kan ni kontakta mig via e-post eller genom kontaktsidan på Vetbakt. Föreläsningen jag ska börja med att hålla kommer att vara av inledande karaktär och jag ska gå igenom några definitioner och prata om vad taxonomiska kategorier är för någonting. Vid nästa tillfälle ska jag prata om underarter, stammar och isolata bakterier och om hur man kan använda gensekvenser för att identifiera bakterier. Vid det sista tillfället ska jag prata om salmonellernas taxonomi som är komplicerad och därför förtjänar en genomgång. Jag ska prata om rapportering av nya arter, artbegreppet och varför man ibland måste göra namnbyten på bakterier. Det här kan ni läsa om i er lärobok, Quinn alltså. I sektion 1, kapitel 2, så står en hel del om bakterietaxonomi. Och i inledningen till de olika organismkapitlen kan man läsa mer. Tyvärr så finns det en del felaktigheter. Alltså det gäller ju alla läroböcker att de föråldras. Och därför förekommer en del gamla namn på bakterier. På Vetbakt däremot, där försöker vi hålla databasen uppdaterad med avseende på nya namn. Så där kan man alltid söka på både gamla och nya namn och få reda på vad bakterien bör heta idag. Jag vill påminna om också att det finns en artikel i Svensk Veterinärtidning som handlar om taxonomi och fylogeni. Och den artikeln kan ni hitta på nätet under länken publikationer på webbplatsen för Vetbakt. Jag ska börja med några definitioner. Taxonomi definieras som teorier och principer för klassificering av organismer. Det har alltså med klassificering att göra. Men begreppet omfattar även nomenklatur, alltså namngivning av bakterier, och identifiering eller laboratoriediagnostik om man så vill. Ordet taxonomi kommer ifrån ett annat ord, taxon, som betyder en klassificeringsgrupp. Eller kategori som man också talar om, utav godtycklig rang. Det kan alltså vara art, släkte eller domän eller någon annan rang. Och bakterier klassificeras på ett liknande sätt som högre organismer gör. Det är system uppbyggda på liknande principer. Kom dock ihåg att en bakterieart inte kan definieras på samma sätt som djurarter. Eftersom bakterier har könlös förökning medan djur har könsbaserad förökning. När det gäller artbegreppet inom bakterier då, så kommer jag att återkomma till det lite senare. Nomenklatur, det är alltså den process som innebär namngivning utav taxa. Och det regleras internationellt genom en organisation som heter International Organization for the Nomenclature of Prokaryotes. Och det finns en bok där de här reglerna finns uppställda som heter Bacteriological Code och publicerades 1990. Och identifiering som kan ju liknas vid laboratoriediagnostik då, det är den procedur som innebär att man placerar ett okänt isolat inom ett tidigare beskrivet taxon. Det är alltså viktigt med taxonomi för laboratoriediagnostiken. Vi ska titta på ett par olika klassificeringsmodeller som är baserade då på olika högre taxa, kan säga huvudlinjer när det gäller allt biologiskt liv. Och jag tar upp det äldre systemet därför att det förekommer fortfarande i vissa böcker och vi ska se här vad det är för skillnader på det gamla systemet och det nya systemet. I det äldre systemet där talade man om fem olika riken, eller kingdoms på engelska. Och det var, där placerade man djuren inom animalia, svampar inom fungi, encelliga organismer utan kärna inom riket monera, växter, plante och protister, alltså såna här encelliga organismer som har kärna och mitokondrier inom gruppen protista. I det modernare systemet så pratar man istället om tre olika domäner.
arkéer på svenska, bakterier, och eukaryoter, eller på latin då archaea, bakteria, och eukarya. Man har valt då att sammanföra alla djur, alla svampar, alla växter och alla encelliga organismer med kärna till en enda grupp, eukaryoter eller eukarya, därför att alla de organismerna har väldigt lika egenskaper om man går ner på molekylär nivå och på cellnivå. Och sen har man valt att dela upp monera i två grupper, arkéer och bakterier, och på latin arkéa och bakteria. Och tidigare kallades arkéerna för arkebakterier och bakterierna för EU-bakterier. Nu ville man komma från det här begreppet bakterier när det gäller arkéer, därför att de är så väldigt olika varandra att man vill inte riskera att man blandar ihop de begreppen. Därför bör man inte använda arkebakterier utan arkéer, och inte heller EU-bakterier utan bakterier. Då ska vi titta lite grann också på hur man definierar fylogeni, och det är viktigt för er att känna till skillnaden mellan taxonomi och fylogeni. Taxonomi är alltså bara en ren klassificering, och det säger ingenting om vad man har använt för egenskaper för att göra den här klassificeringen. Med fylogeni menar man den evolutionära historien, alltså utvecklingshistorien av en grupp utav taxa, kan vara arter, bakteriearter, eller man kan också titta på gener. Och det där kan representeras genom så kallade fylogenetiska träd. Sen har vi ett annat begrepp, systematik. Och med det menar man studier av biodiversitet och relationer mellan organismer. Och det omfattar fylogeni, vilket alltså inte klassificering alltid gör. Och de här fylogenetiska träden brukar man också kalla för släktträd. Hur kan man nu härleda bakteriers fylogeni? Ja, på 1960-talet var det två forskare, bland annat Linus Pauling, som fick Nobelpriset. Han fick till och med två Nobelpris, men inte för den här upptäckten. Men de kom på att cellers makromolekyler, det vill säga sekvensen utav byggstenarna, återspeglar den evolutionära historien hos de här cellerna. Och när det gäller proteiner så är det alltså frågan om ordningen av aminosyror, och när det gäller DNA eller RNA så är det ordningen utav nukleotider. Och kom ihåg då att i proteiner har vi 20 olika aminosyror, och i nukleotider, eller i nukleinsyra, så har vi 4 olika nukleotider. Men det är ändå större variationsmöjligheter i nukleinsyran, eftersom en aminosyra i ett protein motsvarar 3 nukleotider i nukleinsyra, alltså en trinukleotid, en så kallad kodon. Och på varje position där finns det ju 4 olika möjligheter, det vill säga totalt har vi 64 olika kombinationer som motsvarar 20 olika kombinationer i proteiner. Det är alltså inte säkert att aminosyran har förändrats bara därför att det har skett en mutation i motsvarande kodon i tripletten. Och vanligtvis så är mutationer tysta, det vill säga det sker inte någon förändring. Då ska vi se hur såna här DNA-sekvenser kan variera över tid. Om vi tittar på några olika DNA-sekvenser här och jämför de två översta med varandra, så ser vi att de är identiska, det är 100% likhet mellan dem. Men om vi går neråt, vi följer tidsflödet alltså, så ser vi att det införs fler och fler mutationer. Alltså DNA-sekvensen förändras allt eftersom det sker mutationer. Och ju längre tid som har förflutit, desto fler mutationer har ackumulerats i DNA. Och det kanske har förflutit 1 miljon år, eller kanske ännu mer, från den övre till den nedre sekvensen. Och då är den nedre sekvensen inte mer än 63% lika den första. Då ska vi säga några ord om varför det är viktigt att klassificera mikroorganismer i allmänhet, och överhuvudtaget alla organismer vill man ju klassificera.
för att katalogisera den här informationen som finns omkring de här organismerna. Det är en förutsättning för att man ska kunna identifiera okända isolat. Och man måste alltså utarbeta ett identifieringssystem i samband med att man beskriver en ny art, så att man i fortsättningen kan känna igen nya isolat av den här organismen. Och klassificering är också viktig för att man ska kunna spåra ursprung och evolution utav organismer. Och vad har vi då för klassificeringsmetoder? Jo, man brukar prata om klassisk taxonomi som är baserad på relativt få genotypiska och fenotypiska egenskaper. Och man tittar inte heller då på så många stammar. Och de där egenskaperna, det kan vara storlek, det kan vara form, det kan vara kemisk sammansättning av vissa komponenter, det kan vara proteinprofiler, det kan vara biokemiska, fysiologiska eller sjukdomsframkallande egenskaper. Om man vill förbättra klassificeringsmetoden lite grann så väljer man att titta på ännu fler egenskaper, kanske upp till 50 stycken, och så tittar man på många olika stammar för att jämföra och ta fram variationen inom en art. Och då kan man prata om numerisk taxonomi eftersom det krävs en datoriserad utvärdering av såna här data. Idag använder man huvudsakligen polyfasisk taxonomi, alltså baserad på både fenotypiska, genotypiska och framförallt fylogenetiska egenskaper. Alltså man vill att taxonomin på lite sikt ska återspegla bakteriernas naturliga släktskap. Fortfarande så finns det många organismer som bara är klassificerade med hjälp av klassisk taxonomi. Alltså man har använt lite för få egenskaper. Vi ska titta på vad man kan råka ut för problem vid den typen av taxonomi. Jo, det kan leda till att närbesläktade organismer placeras inom olika arter eller till och med olika släkten. Ett exempel på det inom veterinärmedicinen, det är inom släktet Bacillus, där vi har sammanlagt kanske 100 olika arter. Tre utav dem, Bacillus cereus, Bacillus anthracis och Bacillus thuringiensis, de har fått olika artnamn trots att de är väldigt lika varandra. De skiljer sig åt med någon eller några olika plasmider och kanske lite grann i DNA-sekvensen. Men egentligen inte så mycket som skulle motivera att man placerar inom olika arter. Kanske det hade varit bättre om de hade fått vara inom olika underarter. Anledningen till att man inte har ändrat på den här klassificeringen är dock att Bacillus cereus och Bacillus anthracis orsakar viktiga sjukdomar inom både human- och veterinärmedicinen, och därför finns det många officiella dokument skrivna av de här organismerna, och man vill inte i onödan skriva om de här organismerna. Därför så lever den här klassificeringen kvar. Ett annat exempel, det är ju E. coli, Escherichia coli, alltså Shigella dysenteria, som genetiskt sett är samma organism men skiljer sig lite grann åt med avseende på patogenicitetsöar och plasmider. Och därför så ger Shigella dysenteria en mycket allvarlig sjukdom, och därför har man då valt att låta den taxonomin, den klassificeringen leva kvar. Trots att organismerna kanske skulle ha placerats åtminstone inom samma släkte. Sen har vi exempel på motsatsen, och det gäller för bakterien Clostridium botulinum, där man har tittat på toxingenen för botulinustoxinet och sett att det finns olika toxiner, olika grupper. Men alla producerar de det här botulinumtoxinet, och därför tyckte man att de skulle placeras inom samma art. Men tittar man på resten av genomet ska man säga att de är väldigt olika varandra, och de hamnar på helt olika ställen i ett fylogenetiskt träd som vi ska titta mer på lite längre fram. Och de borde ha betraktats som olika arter, men alla kallas alltså Clostridium botulinum. Kom ihåg att det finns bakterier som är väldigt skilda åt inom just den här arten. Då ska vi titta lite grann på vad det finns för taxonomiska kategorier och systemet som bygger upp de här taxonomiska
grupperna. Kom ihåg att taxonomiska system är hierarkiska, alltså de består av kategorier med ökande omfattning. Vi har arter, sen har vi släkte som omfattar många arter, familjer som omfattar olika släkten och så vidare. Och om vi säger att den här blåa ringen, här blåa cirkeln, motsvarar domänen bakteria, så har vi olika huvudutvecklingslinjer, fyla på svenska, eller fylum i singularis. Och ett av de här fylumen är Firmicutes, det är den, de röda här. Och inom det fylumet så finns det olika klasser, det finns olika ordningar, olika familjen, olika släkten. Ett släkte är Bacillus, de gröna, den gröna cirkeln här, och inom det har vi olika arter, Bacillus cereus, Anthracis och Thuringiensis, plus en massa andra. Och de svarta prickarna, de motsvarar olika olika stammar inom en och samma art. Och då ser vi att det är stammar som vi inte direkt kan placera inom en art. Och vi ska komma ihåg att det här artbegreppet och det här med arter, bakteriearter, det är något artificiellt som människan har hittat på. Naturen strävar efter att vara kontinuerlig. Och tittar man på tillräckligt många stammar inom närbesläktade arter, så kommer man alltid att hitta stammar som blir svåra att placera inom en viss art. Hoppas ni förstår av den här bilden hur jag menar. Men tänk på att figuren inte är skalenlig. Lite mer om taxonomiska kategorier har vi här. Standardenheten brukar man säga är art. Men kom ihåg då att det finns inte någon enhetlig definition på vad en art är för någonting. Och jag återkommer till det då under den sista delen av den här föreläsningen. Arter benämns precis som inom andra grupper av organismer enligt ett binomialt system som plockades fram av Linné en gång i tiden. Där namnet består av ett genusnamn och ett artepitet. Och observera att det här alltid skrivs med kursiv stil för att visa att det är ett latinskt, ett vetenskapligt namn. Det kan i och för sig vara både latin eller grekiska. Clostridium tetani då, som kan skrivas C tetani om det inte kan missuppfattas. Det vill säga, i en text ska man alltid skriva ut hela artnamnet en gång, men om det inte kan missuppfattas så får man sedan använda en förkortning. Här har vi en tabell på de olika taxonomiska kategorierna. Och vi kan titta på två exempel här. Det är arterna Salmonella enterica och Clostridium perfringens. De tillhör släkterna Salmonella respektive Clostridium. Och sen kan ni läsa själva vad familjerna heter. Jag vill påpeka där att familjenamnen alltid slutar på ase. Så känner man igen ett bakteriellt familjenamn. Och ordningen slutar alltid på ales. Och sen har vi klasser, fylum och domäner. Fylum brukar man också kalla för huvudutvecklingslinjer. Och bland bakterierna så har vi ungefär 25 olika huvudutvecklingslinjer. Och ett tiotal av dem är av vikt inom veterinärmedicinen. Underarter ska jag prata lite mer under nästa del av föreläsningen. Men underarter är alltså inte definierade för alla grupperier. För Salmonella enterica finns det underarter definierade, men inte för Clostridium perfringens. Och sen har vi då, pratar man om biovaror, man pratar om stammar, som inte, den namngivningen är inte reglerad på samma sätt som arter och underarter, utan där är det fritt fram för forskarna själva att namnge sina olika stammar. Så där, jag tror ni kan titta lite noggrannare på den här tabellen själva och kom ihåg att ni har den här taxonomilisten i Vetbakt där ni kan hitta alla de här kategorierna och där ni kan se vad varenda bakterie tillhör för typ av grupp. Jag ska avsluta den här delen av föreläsningen med
ett antal sammanfattande frågor som ni får läsa igenom själva och titta på. De här frågorna bör ni kunna svara på efter den här föreläsningen. Och om ni inte kan det så kan ni alltid ta Vettvakt till hjälp för att hitta på svaren. Och jag vill tacka för uppmärksamheten och vi hörs snart igen.